krona bland Sundhedes ljuvliga dalar. Skönare finns ej en bygd inom vårt fädernes land. Fälten svalla av skördar, mot skyn dina skogar sig resa. Sjöar och forsande flod vimla av sprittande fisk. Hjärtligt spröjdar sig Pan när från soliga kullar han skådar. Jordar i tallös mängd beta kring berg och dal. Liv är i höjd och liv är i djup. Här svävar en skogsfru. Älvorna skymta i dal, blåögda ran i sin våg. De här versraderna är hämtade ur inledningen till Dels Boa Illustrata, prosten Knut Linnaeus berömda sockenskildring. Och det har skrivits av Linnaeus studiekamrat, ärkebiskop Magnus Beronius. Sedan de verserna skrevs har många skalder lovsjungit. Men ingen har, som Beronius, gjort det på latin och hexameter. Dels på hör till de äldsta kulturbygderna i Hälsingland. Här fann de första invånarna lämpliga boplatser vid stränderna efter den gamla vattenväg som en gång förenade Ljusnan med Dellensjöarna och havet. Om den tidiga bebyggelsen vittnar bland annat en mängd stenåldersfynd och ett stort antal gravhögar från järnåldern. Än idag utpekar traditionen var delborna i heden tid hade sin kultplats. I bevarade urkunder möter man namnet Delsbo för första gången i samband med den så kallade sexårsgärden 1314. För att understödja korståget i det heliga landet skulle då Delsbo, Forsa och Bollnäs församlingar vardera betala 14 öre. Det var den högsta uttaxering som förekom i hela Norrland. Dellensjöarna är kända för sin skönhet men även för sitt vulkaniska ursprung. Den lavabergart som finns vid Norrbonäset och av professor Brögger döptes till Dellenit förekommer inte på någon annan plats i Sverige. Bland bergen är Blaxås vid Forsagränsen det mest kända och sägenomspunna. Till dess berömmelse har även Selma Lagerlöf bidragit genom Nils Holgersson. Men högst av alla berg i Delsbo är Stora Öråsen, 458 meter över havet. De flesta av socknens fäbodar ligger bland bergen i bobygden. Här är Lillvallen i vinterskrud. Öde och tyst ligger vallen och sover. Tomma står stugorna, fattigmansgråa. Skuggorna skifta och flyta i blåa flikar på drivornas silveralkover, skrev Brodde Nistinger i en av sina vinterdikter. Om vintern hämtar bonden sin skörd från skogen och skogsbolagen och sågverken fyller sitt årsbehov av virke. Arbetet är hårt och krävande. Om kvistning och barkning fortfarande utföres med yxa och barkjärn så har motorsågen i många fall
ersatt stocksågen och svansen. Så ringlar sig det ena timmerlasset efter det andra genom skogen ner till sjöar och vattendrag eller till närmaste skogsbilväg. Traktorn får nu oftast dra de tyngsta lassen, men än kan den inte helt ersätta hästen. Kan Polle behöva en vänlig klapp som uppmuntran. När man närmar sig vårfrudag börjar föret tryta och en snöskovel följer då alltid med i körarens utrustning. Färden går vidare. I det här fallet till Stömnesjön, där man varje vinter lastar av en stor mängd timmer och massaved som köpts av skogsbolagen eller avverkats på deras egna skogar. Thank you.
Flottningen börjar så fort snön smält undan och sjöarna blivit isfria. Vid Stömneån är det liv och rörelse. Flottkararna arbetar i skift. Timret måste vidare ner till Avasjön och Dellen och därifrån till Forsavattnen och Iggesund. Träpatronernas och sparrskrädarnas tid är förbi, men fortfarande skeppas väl någon skuta med timmer från Delsboskogarna till det fjärran Egypten. Numera förädlas virket i allt större utsträckning och cellulosafabrikerna tar hand om det mesta. Men även ortens egna sågverk vid Stömneån och på andra platser har nu försett sig med stora timmerupplag. På Linnaeus tid hade man, som han själv skriver, bräder, virke, timmer, ved och kol till husbehov, men icke till avsalu utom socknen. Här vid plottleden genom Stömneån kunde man även på 1500-talet gissa sig till vad som var den förnämsta födkroken för ortsbefolkningen. Ty här fanns på den tiden en mängd kopparsmedjor, kanske även en och annan vapensmedja. Och den som färdades efter Stömneån vid slutet av 1700-talet och fick se alla gummorna i skakhusen kunde nog misstänka att linodlingen hade stor betydelse. Men timret flottas vidare medan vakten i tornet står på utkik. Förbi Tullkvarn ner till Avasjön och därifrån vidare ut till Dellen. Om dräkten och hemslöjden berättar Märta Brodén. Hon är född i Delsbo och hemslöjdskonsulent i länet. Dräktskicket i Delsbo har uråldriga traditioner. 93-åriga Sigrid Persson i Nors är en av de få som vet hur man skulle vara klädd vid olika tillfällen. Ungmorsdräkten var särskilt praktfull. På det samlade håret fästes knyppelhatten. En del av släktens silverklenoder, penningarna och silverbältet hörde också till dräkten. Medan silketalsduken var hästmansgåva. Se vilken praktfull ungmorskjol. Den är vävd i 16 skaft av rostfärgad linnevarp och svart ullgarn i inslaget. Och det var noga med brudpigknacken. Så här stiliga tar det sig ut när de är färdigklädda. En av dem som arbetat flitigast för att bevara bygdens traditioner när det gäller hemslöjden är Rit Hansén. Det gäller framför allt växtfärgning och knyppling. I de ämnena har hon varit ledare för hundratals kurser på olika platser i Hälsingland. De flesta av damerna vet vad som menas med delsposöm och dels på knyppling. Det röda trådinslaget är typiskt för den knypplade delspåspetsen och anses ge en antydan om dess medeltida ursprung. Spetsarna användes förr i tiden
till hänglakan och kuddvar och till handkläden vid dörrarna. Och varje mönster hade sitt eget namn. Man säger till exempel om rakkrok och våffelros, växlande hjärtan och hjärtan som mötas. Spetsarna användes även till rätten, till exempel den breda knypplade spetsen till svartlyvorna. Konsten att knyppla var särskilt utbredd inom vissa släkter. Mest känd i det sammanhanget är den rudolfiska släkten, där även de manliga medlemmarna ibland lärde sig att knyppla. Här sitter en ung flicka och väver grannaband till dels på dräkten. Bandskeden är hennes enkla vävredskap. Hej hopp i tak, storsint har jag, sen pojkar tycker om mig. Hej hopp i tak, storsint har jag, sen pojkar tycker om mig. Och då jag blir växt, då blir det sex, då den sjunde han ska få mig. Och då jag blir växt, då blir det sex, då den sjunde han ska få mig. Hej hopp i tak, stor gosse jag, sen inte tycker om mig. Hej hopp i tak, stor gosse jag, fems inte tycker om mig. Och då gör vi växt, då blir det sex, då en sjunga han ska få mig. Hon behärskar också konsten att sy krusen till skjortlinningar och kragar. Det är ett arbete som kräver bra syn och stort tålamod. Förr i tiden var det vanligt att fästmän broderade brudgumsskjortan till sin utkårade. Det är modern som har lärt henne både att sy och väva. Hon har sytt många rinkisärskar, och den som inte kan den konsten förut får nu lära sig hur det går till. De granna livstickorna ska ha bra passform och hålla åt ordentligt om midjan. Var är du och var är du som var i Näsbyn på dans? Och var är du som kom och tog men är det värst höst av allt? Ja visst var är du som, ja visst var är du som, ja visst var är du som var i Näsbyn på dans? Var det du som drog en låt så jag en häkta stå still? Och var det du som drog på felen så jag var tuggevill? Ja visst var det du som, ja visst var det du som drog en låt på felen så jag var tuggevill. Var det du som tog fram kniven och tar oskjulles hand? När som man jankar sig en åt med sig var rediga dans? Ja visst var det du som, ja visst var det du som, ja visst var det du som tog fram kniven och fanns. Men likaväl så är du själv den vilsa ändå, fast du är sliten till bodexa och till fräsjacka blå. Likaväl så är du, likaväl så är du, likaväl så är du själv den vilsa ändå.
Förklädet rynka. Både livsticken, förkläden och kjolar tillverkas av hemvävt tyg. Här är det kjoltyg i vävstolen. Innan kjolen är färdig ska den skos. Och den röda listen sys på. Den stickade tröjan i rött och grönt är kanske det grannaste av alla de klädesplagg som hör till dels på dräkten. Iför denna och den lilla röda mössan liknade den unge dels på bonden mest en edling från renässansens dagar, skriver konstnären Bror Hillgren. Den förekommer endast i dels på och Bjuråker och anses ha ett mycket ålderdomligt ursprung. När garnet i tröjorna färgades tillsattes ett ämne som malen hjärtligt avskydde, och därför kan man än idag få se tröjor som är 100 år gamla. De flossade muddarna görs också i bandsked. Den här tröjan som nu görs färdig hör till kvinnodräkten. Tack vare socknens obrutna dräkttraditioner hålls plaggens kvalitet fortfarande mycket högt. Av kvinnliga huvudbonader är tryckeluvan eller påsluvan nu den mest kända. En och annan går väl fortfarande klädd i pingelurska, men knippelhatten, gråluvan och svartluvan är helt bortlagda. Påsluvan av tryckt katin i brokiga färger passar väl också bäst i det festliga sammanhang som man numera använder sina dräkter. Det speciella hantverk det här är fråga om har ibland omgivits av en viss sekretess. Ofta var det bara inom en familj som man till exempel broderade kyrkvantar och en annan där man gjorde påslivor. För att man inte skulle få några konkurrenter höll man sina metoder och tillvägagångssätt hemliga inom vissa gränser. Så var det också med växtfärgningen av textilier och de färger som målarna själva beredde när de skulle dekorera kistor och skåp.
Dessa kyrkväskor, eller lommor, som man fäster en kjolinning och praktiskt ska ta med sig. Även sedan man slutar med att anmäla kyrkryddor. Nu finns inte längre någon konstsmed i Delsbo som tillverkar lomlåt. Men än finns det en och annan kvinna som kan sy nya lommor när det gamla blivit utnötta. Bara för ett kvarts sekel sedan satt gummorna kvarade och spann överallt i gårdarna. De var outtröttliga i sitt arbete. Började tidigt på morgonen och höll ut till sena kvällen. Det var måna om tiden. Blev det inte förslösare med att vara sysslolösa? Och det fanns ingen jäkt över deras arbete. Det skapade istället ro och hemtrevnad. Tar du en buska, visst blir du en delbo. Hej, hyfsa på sommarbyxa, sex kilar i lövbo. Tre kina röd, tre kina brå och en nytt upp i kullo. Delbopöjkan ska ut och fria, all jämte vänte. Andra pekar på fler färden, så nej för alla jämter. Men vår är bra, den vill vi ha, och men han hette väl Bränte. Han rak och stiv ringen, och skicket tusen försvara. Han vacker och fin i syna, och stark som flerre karra. Gör en om den, så klarar han igen, och starka pojkarna vara. Hemslöjden har på senare år upplevt en renässans, och för Delsbo har det hjälpt att bevara och återuppliva ett ovanligt rikt kulturarv. I det avseendet har landstingets kurser och yrkesskolor fått stor betydelse. Här pågår en kurs i Överälve skola. Mönsterindelningen skisseras på svarta tavla. Väl spolat ger indirekt vackra stadkanter. Varvtrådarna måste räknas systematiskt. Förr räknade man i alnar och fastmar, nu i meter och centimeter. Genom den pedagogiska väven lär man sig bindningen och proportionerna. Här solvar man.
Kan maken önska sig något bättre än ett hemvävt kostymtyg? Och hon får vackra och slitstarka gardiner. Trällvägstolen med dess vidlyftiga inredning användes här för den tioskattade linneduksväven. Vid avslutningen synas resultatet. Den traditionella trasmattan ska ha god kvalitet och riktiga proportioner i ramningarna. Då först får den ett verkligt tränat värde. Med stor konstfärdighet gjorde hantverkarna en mängd föremål som var både vackra och hållbara. Än idag finns det halsmycken och vigselringar av silver som gjordes i Delsbo för flera hundra år sedan. Och alla hantverkare var fackmän inom sitt speciella område. Många sysslade med gjutning. Den ene göt bjällror, den andra var klockgjutare. Och den tredje göt mässingknapparna till Delsbodräkten. Och många av dessa hantverkare hade yrkestitlar som nu låter ganska främmande. Man kan ju undra vad en häktemakare hade för sysselsättning. Jo, det var han som gjorde alla hakar, hyskor och spännen till dräkterna. De små nyckelhängena av mässing tillverkas fortfarande i Delsbo. En snickare i Delsbo har specialiserat sig på vävstolstillverkning. Han är dessutom expert på att tillverka knyppeldynor. Åt med sig knyppeldyna och satte den in i fönstret. Hon tänkte mera på lilla vännen än hon tänkte på mönstret.
dels på tenta. Åh, du dels på tenta. Knäppra på, knäppra på, se en glutre här i dörra. Knäppra på, knäppra på, se en glutre här i dörra. När man ser denne 90-årige smed i Delsbo utöva sitt hantverk kan man inte undgå att tänka på alla de smeder som fanns i socknen under gångna tider. Den långa raden av kopparsmeder, vapensmeder, bronsgjutare, guld- och silversmeder. I sin historia om de nordiska folken skrev Olaus Magnus att hälsingarna är till den grad skickliga och samvetsgranna konstnärer på smideshantverkets område att det knappast hava sina likar i hela Norden. Denna uppgift gällde förhållandena i början av 1500-talet. De flesta av Hälsinglands kopparsmeder var då bosatta i Delsbo och deras alster såldes även till utlandet, bland annat till Tyskland och Norge. Visserligen inskränktes det fria handelssystemet redan genom konung Kristoffers allmänna landslag 1442. Men hälsingarna fick vissa privilegier och det var först under Vasakungarnas tid som hantverkare och landsköpmän tvingades att upphöra med sina yrken om de inte ville flytta till städerna. Vid ett landsting i Delsbo 1531 protesterade hälsingarna mot dessa inskränkningar i deras urgamla rättigheter. Kungen svarade med att låta tillspärra alla hamnar efter Norrlandskusten. Trots att det varken fanns några städer eller marknadsplatser i hela Norrland påbjöd han höga böter, ja till och med dödsstraff, för de bönder som ägnade sig åt köpenskap. Men det var smeder från Hälsingland som fick uppdraget att smida kopparplåtarna till taket på Uppsala domkyrka efter branden 1572. Och när Vasaborgen i Uppsala skulle byggas anlitades både murare, timmermän och målare från Hälsingland. Johan den tredje förbjöd bergsmännen i Falun att sälja kopparen till några andra än hans egna uppköpare. Köpmän och hantverkare blev åter uppmanade att flytta från landsbygden. Så fick Hälsingland sin första stad. Till det var främst landsköpmän och hantverkare som i slutet av 1500-talet anlade Hudiksvall vid den gamla skeppshamnen med samma namn. Och medlemmar av smedskrået gav sedan även upphovet till staden vid Söderhamn. Kopparsmidet i Delsbo skulle snart förlora sin betydelse, men hammaren och tången i sockensigillet och delbornas kärlek till kopparföremål påminner än idag om den tid i Delsbo historia som man skulle kunna kalla för kopparåldern. Som många andra hantverk och industrier grundar sig även ljustillverkningen på gamla traditioner. Norrländska ljusstöperiet är för närvarande den största industrin i Delsbo och den näst största ljusfabrikanten i Sverige. Dess produkter exporteras även i stor utsträckning till utlandet, bland annat till Förenta staterna och Sydafrikanska unionen. Den som vill gå på upptäcksfärd i vårens marker och har tillräckligt tålamod blir ofta rikt belönad. Om han är intresserad av fåglar och ger sig ut en tidig morgon kan han få bevittna både orrspel och tjäderspel.
Även tranorna har kommit för att söka sig en boplats. En dag på försommaren kom vi till en liten näckrossjö där en svarthakedopping sam omkring med sina unga på ryggen. Och en sädesärla äter sitt morgonmål på ett näckrosblad. Här har man börjat med vårbruket. Mitt järbet och stora mera har en bund varenda dag. Om man säkert ska kunna se och hans hus ska stå vid dag. Och i ängsbacken plockar flickorna sina första natt och dag. Men har ni kärling som kan ställa, skita följser och styra frö, spinna väva och husälla, hjälper husbonden i köpö. Om sommaren läggs här på nitsche göra, slå och skära, riva vin, efter man ska vinna berga, och fira hej i lönning. Kira trösta, mucka fylla, räck hela vintern tör. Dicha preja, harva milla, höst och lågen fargen mår.
Naturen återträder, förnyad fram i högtidsskrud. Allt av din nåd sig gläder, du världens skapare och Gud. Av solens milda strålar förlänges glädjens dag, och blommans knopp du målar med färger och behag. De orden ur Samuel Ödmans sommarsalm är valda med tanke på att Ödman är en av de många lärda och namnkunniga präster som varit verksamma i Delsbo. Han var lärjunge både till prosten Linnaeus och den berömde naturforskaren Carl von Linné. När du ser det korax ska det gå att slå, ser det två ska det gnia, heter det i ett gammalt ordstäv. Det betyder att när man ser det första kornaxet, då är det tid att börja slåssen. Ser man flera är det bäst att skynda sig. Här har den gamla typen av slåttermaskiner åter kommit till heders. Jag är Persson, jag vill säga, bull får inte vara lång. Om hans steg ska kunna berga och hans hus ska stå lång. När det är hjälpsamt väder återkommande hembygdsfesten och spelmansstämman lockar stora folkskaror. Den anordnas av hembygdsföreningen i nära samarbete med Dellenbygdens spelmanslag, och då samlas spelmän från hela Hälsingland, Medelpad och andra landskap på forngården i Delsbo. Här marscherar spelmännen med fanbärare i täten och den långa raden av festklädda från kyrkan upp till forngården. Dessa spelmansstämmor bygger på traditionen från hälsingestämmornas tid. Då som nu var allmogespelmännens framträdande det mest populära inslaget. I sammanhanget kan nämnas att den första hälsingestämman hölls i Delsbo år 1908 och att uppslaget till stämmorna kom från Nathan Söderblom. Delsbo har haft många framstående allmogespelmän. Mest känd är väl kaptenen Johan von Schwarz, en av Karl XII:s officerare, adlad för sina krigiska bedrifter, men av eftervärlden älskad för sina odödliga kompositioner. Man behöver bara nämna Dellens vågor. Hälsingland var ett centrum för landets allmogemusik. Borgmästare Nils Andersson i Lund samlade på sin tid omkring 750 låtar från Hälsingland, och av dem var 194 från Delsbo. Kända Delsbo-spelmän från senare tid är riksdagsman Per Andersson, Erik Ljung, Karl Sved och Tore Herdelin. Även Delsbo-stintan Ida Gavell Blumenthal visade stort intresse för den gamla folkmusiken. Thank you.
Hösten börjar och hembygdsföreningens ordförande, kyrkvärden Erik Bergqvist, hälsar välkommen. Rektor Israel Jonsson håller hembygdsföredraget. Han är ordförande i Hälsinglands fornminnessällskap som bildades 1860 av delsboprosten Lars Landgren. Spela med en glöd som om det vore provansalska trubadurer. Den här sommaren kom även den unga sångerskan Ingeborg Nyberg på besök. Bland byggnadsverk i Delsbo anses klockstapeln vara det vackraste. Den byggdes 1742 av en delsbobonde, Jon Ersson i Duvnäs. Och här har den filmats under solförmörkelsen den 30 juni 1954. Som församlingens kyrkoherde stod Linnaeus i ledningen för det nya kyrkobygget sedan både medeltidskyrkan, den tidigare klockstapeln och prästgården härjats av vådeld år 1740. Då brann även kungsloften vid prästgården som stått kvar sedan Gustav Vasas dagar och erinrat om de dramatiska marsdagarna år 1528 då kungen höll landsting i Delsbo med 14 000 beväpnade knektar som följeslagare.
Detta landsting blev av stor betydelse för befolkningen i Norrland. Det markerade övergången till en ny tid, både i religiöst och politiskt avseende. Linnaeus kyrka blev ombyggd åren 1892-93 och fick då sitt nuvarande utseende. Gravkapellet vid kyrkan byggdes 1951. I närheten av klockstapeln står bysten av prosten Landgren, 1800-talets store banbrytare i Delsbo, som slutade sina dagar som biskop i Härnösand. Och längre ner efter kyrkgränden erinrar även Landgrens grotta om den märkliga prästmannen. Församlingens präster, David Hellbom och Einar Öberg, är här på väg till kyrkan med var sin konfirmandgrupp. Hur ett riktigt bondbröllop i Delsbo gick till förr i världen vet man både av Linnaeus och andra författare. Vanligen pågick bröllopsfesten i 3 dagar, men ibland varade den hela veckan ut. Det måste ha varit ståtligt att se när brudparet kom ridande till och från kyrkan med hela brudskaran efter sig. Numera förekommer det mycket sällan att prästen i Delsbo får viga ett brudpar som bär de gamla bröllopsdräkterna. Men bilderna från det här bröllopet visar att något av de gamla sedvänjorna lever kvar. Vid bröllopsgården tar brudens gamla farmor emot de nygifta. Det var förresten i den här gården som prosten Landgren på sin tid inrättade ett seminarium. Sägnen berättar att Gustav Vasa tog med sig den största av kyrkklockorna i Delsbo när han och hans krigsherr återvände till Stockholm. Kungen ansåg den vara för god att betjäna bönder. Klockan vägde 18 skepppund eller drygt 3000 kilo. Men om man får tro traditionen fick kungen aldrig någon glädje av den då den sjönk genom isen på sjön Bergviken i södra Hälsingland. Det mesta av kyrkans dyrbarheter beslagtogs sedan av kronan och man förstår att Delsbo kyrka skattades på åtskilligt. Det kan man åtminstone gissa av ett brev från kungen till fogden Nils Helsing. Det av kungen utsända hade berättat att det i Delsbo kyrka ännu fanns en hop silver som kunde umbäras. Och fogden fick befallning att undersöka saken och se till att silvret skickades till honom. De silverskatter som nu förvaras i kyrkkistan är från senare tid. Men från branden 1740 räddades en hel del av medeltidskyrkans inventarier
bland annat den kända dörringen, vars runskrift i översättning har följande lydelse. Se må du på mig, ej må du få mig, kyrkan äger mig, Gunnar gjorde mig, salig Maria. I kyrkkistan förvaras även den gamla fattiggubben i original. Den som finns vid ingången till kyrkogården är en kopia utförd av Göte Hedin. Den vackra röda mässhaken med broderier från mitten av 1400-talet betecknas som en praktfull representant för sengotikens nederländska textilkonst. Flertalet av de medeltida skulpturer som räddades vid branden har nu återplacerats i kyrkan. Över ingången till sakristian håller en helig biskop sin hand lyft i välsignelse. På den ena sidan av altaret står Sankt Lars. På den andra en skäggig apostel med en bok i handen. Kyrkan var helgad åt Jungfru Maria och en av dess Maria-bilder är nu placerad vid dopaltaret. Den anses vara utförd av den framstående konstnären Bernt Notke, vars förnämsta verk är skulpturgruppen Sankt Göran och Draken i Stockholms storkyrka. Den nuvarande predikstolen har målningar av konstnären Gunnar Thorham. Den äldsta bevarade predikstolen är från 1650-talet och förvaras nu i klockstapeln. Från senare tid är den här tavlan av Maria med barnet på den ena sidan och Veronikas svettduk på den andra. Ett vigselrum har anordnats i prästgården. Här har församlingen även sitt arkiv. Och i arkivet förvaras även originalmanuskriptet till Der Spoa Illustrata. Det var en märklig prestation som Linnaeus utförde när han på några få månader år 1736 skrev denna utförliga sockenskildring som hör till den äldre svenska hembygdslitteraturens förnämsta verk. Ännu märkligare ter sig resultatet av denna forskarmöda då man måste förutsätta att Linnaeus knappast kunde ha haft några mera ingående förkunskaper i ämnet efter endast 3 års vistelse i Delsbo. Manuskriptet skrevs med anledning av ett brev från dåvarande filosofiekandidaten Sven Belter, den sedan så berömde teologiske författaren och hovpredikanten. Han hade gjort upp ett frågeformulär på 44 frågor som han skickat till prästerna i olika församlingar. Från Delsbo fick han svar på frågorna i form av detta digra manuskript. Arbetet som tillägnades Kungliga Vetenskapsakademin blev tryckt först år 1764 och väckte då genast stor uppmärksamhet. Genom detta brev påbjöd konung Fredrik den förste en allmän kollekt över hela riket till en ny kyrka och prästgård efter den förödande branden. Lars Paul Esbjörn är internationellt känd som grundare av Augustanakyrkan i Amerika. Han föddes i Vi, Delsbo 1808 och var son till en sockenskräddare. Konstnären Bror Hillgren är vår tids främste Delsbo-skildrare. Varje sommar under 30 års tid bodde han på Lyktan, den gamla kommunistergården som byggdes vid mitten av 1700-talet. År 1925 gav han ut sin stora sockenskildring, en bok om Delsbo, och den följdes sedan av flera nya skrifter om Delsbo-förhållanden under äldre tid. Han var en samvetsgrann forskare och som erkänsla för sitt arbete tilldelades han Hazelius-medaljen. Hillgren var även sagoförfattare och i flera av hans sagor är motiven hämtade från Delsbo, hans moders hembygd.
Även som konstnär återkom han gärna med motiv från bygden i form av naturstycken, heminteriörer och porträttmålningar. I sin värdefulla bok som avhandlar litteraturen om Hälsingland skriver A. Forsbom att Linnaeus och Hillgren båda för sin samtid givit beundransvärda vittnesbörd om Dellenbygdens gamla anor, höga kultur och redbara folk. Bygdemåleriet i Delsbo har på senare tid blivit föremål för expertisens speciella intresse. Man har för länge sedan konstaterat att Hälsinglands allmogemåleri är äldre än dalmålningarna och att inspirationen kom från Hälsingland när man på allvar började dekorera sina bondehem i övre Dalarna. Intresset har ytterligare stimulerats efter de intressanta bordsfynden från 1500-talet och de nyupptäckta väggmålningarna från 1500- och 1600-talen. Äldst och frodigast är Delsboskolan, skriver professor Sigurd Eriksson på tal om bygdemåleriet i en uppsats om hälsingarnas hem. Och i det stora monumentalverket Svenska kulturbilder framhåller han att Delsbo var hemvist för en av Hälsinglands, eller kanske vårt lands, förnämsta bygdemålare, nämligen korporalen Gustav Reuter. Många till namnet kända och okända målare har varit verksamma i Delsbo, både före och efter Reuter. De har alla på sitt sätt bidragit till att göra Hälsinglands allmogekonst till den svenska folkkonstens höga visa, som samma författare så entusiastiskt kallar den. Än finns det vackra Delsbogårdar kvar, som den här gården från Nyåker. Den gamla vitmålade bruksgården i Fredriksfors står kvar sedan det fanns ett pappersbruk på platsen. Ores i Västeräng är en ståtlig bondgård från mitten av 1800-talet. Om den gården skrev Nathan Söderblom att den vore värd att av arkitekter avtecknas och efterliknas. När man ser den gården måste man instämma med professor Eriksson att det som förstörts och alltjämt förstörs i Hälsingland av gammal ädel byggnadskultur kan aldrig ersättas, aldrig botas. I Delsbo stationssamhälle, som är kommunens centrum med en mera stadsliknande bebyggelse, grävs grunden till den nya läkarmottagningen. Och här är huset färdigbyggt. Ett omfattande vatten- och avloppssystem utförs i kommunens regi. Polishuset med bostad och kontor för landsfiskalen och hans medhjälpare. Den gamla finkan vid tingshuset har nu kommit på undantag. Och här är samhällets nya villakvarter. Besöket i Delsbo den 18 juni 1955 blev en stor tilldragelse. Hembygdsföreningens ordförande tar emot konungen vid fornborden.
Landstingsman Jonas Brodén håller hälsningstalet. Eders majestät, delborna hälsar i underdånighet Eders majestät välkommen till Delsbo. Det gläder oss särskilt att Eders majestät börjar sin Eriksgata genom länet här i Delsbo. Och vi delbor är så djärva så vi tar detta som en intäkt för att Eders majestät, trots vårt omstridda namn och rykte, ändå betraktar oss som pålitliga undersåtar. Och jag försäkrar Eders majestät att här i dessa bygder bor ett idogt och fredligt men frihetsälskande släkte med en utpräglad rättskänsla som ej går att dagtinga med och som är beredda att om så krävs med livet som insats försvara konungen, fäderneslandet och vår urgamla frihet. Som ett minne av Eders majestäts besök i Delsbo anhåller vi få överlämna originalupplagan av Delsboa Illustrata, skriven år 1736 av dåvarande Delsbo-prosten Knut Linnaeus, men utkommen i tryck 1764. Låt oss hedra hans majestät konungen med ett trefaldigt leve. Leve hans majestät konungen! Hurra! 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 Efter levet för konungen och kungssången höll hans majestät sitt svarstal. Herr ordförande, mina vänner, låt mig tacka er på det hjärtligaste för det vänliga mottagande som ni har berett mig denna sommarmorgon i Delsbo. Det var ju naturligt att jag skulle börja denna länsresa i det som väl kan betraktas som mittpunkten och centrum för hela Hälsingbygden, Delsbo. Och det gläder mig alldeles särskilt att träffa så många utav inbyggarna i denna kommun. Jag vet att här bor tusentals lagtrogna och goda och frihetsälskande medborgare som vet att uppskatta sin gamla hembygd. Där de vittnar ju den forngård på vars mark vi nu står. Och som också vet att bruka sin bygd, både jorden och hämta de nyttigheter som kommer från skogarna här omkring, de milsvida skogarna. Vi kan ju utgöra en stor del utav vårt lands rikedomskällor. Jag tillönskar er alla lycka och framgång i era olika värv och föreslår att vi nu gemensamt höjer ett fyrfaldigt kraftigt leve för vårt fäderneland, vårt kära Sverige. Leve nu! Bra! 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 Kungen bekantar sig med delborna och till sin överraskning får han veta att ett par av de äldre minns när hans farfar, Oscar den andre, var på besök i Delsbo 1873, märkligt nog samma dag, den 18 juni. Den intresserade monarken har redan fått veta en hel del om Delsbo och socknens historia, både om gravhögarna från järnåldern och delbornas krigiska insatser. Det utmärkte sig ju redan på Engelbrekts tid vid stormningen av Faxehus. Det heter i den gamla visan
att det gingo sig från Delsbo och in till Delsbo rå. Det högg och fläsket av krokarna så långt det kunde nå. Faxehus ligger i Svartom Brandom. Delsbo, Bjuråker och Järvsö kallades förr i tiden för krigarsocknarna. Delsbo kompani hade under det yngre indelningsverkets dagar 95 soldater. Om flera av dess kända militärer har Fredrik Winblad von Walter berättat i sin bok Hälsingminnen. Än finns det getjäntor på vallarna i Hälsingland. Här är vi på Råbergsvallen, en av de bäst bevarade fäbodarna i Delsbo. Men många vallar ligger öde. Tänk på Prästvallen, som var den största för 100 år sedan, och den gamla Asarvallen. Det namnet klingar hedniskt, men även om det inte har något med de gamla gudarna att göra, så finns det knappast någon Delsbovall med så mycket sägner om trolltyg och oknytt som just Asan. Vallarna är ofta mycket gamla. Geijer kallar dem för kulturens första utposter, och det skulle betyda att de är nästan lika gamla som den odlade bygden. Den som bröt mark och blev bonde kunde aldrig få tillräckligt med foder åt kreaturen om han inte förde den på vallbete om sommaren. Linnaeus omtalar att bönderna på hans tid hade tre bås för varje ko de ägde. Ett vid gården, ett vid bolandet och ett på fäbovallen. Av ortnamn och tradition vet man också att fäboden kunde bli boland och bolandet by, allt eftersom odlingen fortskred. Än finns det många som kan berätta om livet på vallarna förr i tiden, om stintornas vardagsslit, om när vargen eller björnen kom på besök, eller till och med om småfolket och deras påhälsning i stugorna. En och annan kan även berätta om gravhögar och offerkällor efter de gamla vallvägarna. Och än hör man talas om vallstintorna, Gölin och Malin. Men Kerstin Jonsdotters kärlekssaga är mest bekant och omskriven. Hon var vallstinta på Gäddvik för 300 år sedan och blev stammoder till en av Delsbos och Arbros mest kända släkter. Sagan började när Jon Olofsson från Valsta letade efter en bortsprungen häst och lockades till vallen av hennes sång. Här sitter jag ensam i villande skog och lyssnar till snuset i kvällen. En strimma av solen vid avskedet tog en ringdörr bland mossan på hällen och ut över viken från segerblank sky hörs fåglarnas kvittar från furutäcken långt långt omkring nejden den är vida. Morlanden kring stenarna hava sin liv, men hjärtarna ditar bland gången. Ljusvindarna sjunga sin kväll som så vid bland björkare
karvar och for. Nu smyger en natt i älskring så far och snor. Ljus över i nejden, den är vida. Hillero, jag mig lägger ned. Stintorna gör fortfarande både smör, sötost och mässmör på vallen, precis som deras anmödrar gjorde för flera hundra år sedan. Med ett glödande rosor jag skyndar i solen mot honom som delar i min lycka. Jag var i finnelse vännen som ofta jag sett i sömn och i vaka, i ljuset och i led. Var ute i världen, den är vida. Kan ända han komma så kärlig och varm en dag till sin flicka som. Men numera förekommer det också att mjölken skickas direkt till mejeriet. Hästa ljudan på vildemarken av en. Där längtan i visan hon gömmer, då hämtar jag min av hans blickar och ord. Och ställer ett flicka, det finns ej i nord. Nej, inte i världen, den är vida. Fäbodarna låg länge isolerade och oåtkomliga för moderna trafikmedel. Men med skogsbilvägarnas tillkomst i slutet av 1940-talet blev det nytt liv på de gamla vallarna. Flera stugägare har glädjande nog försökt bevara eller återställa sina vallboningar. Men i en del fall kan man tyvärr få se rödmålade sportstugor där det minst av allt hör hemma. Sommaren är kort och snart är det tid att återvända till byn, både för getjäntorna och kreaturen.
Hösten har kommit och säden mejas med moderna skördemaskiner. Men än finns det en och annan gammal bonde som skär sin säd på fädernas vis. Och frägen hon var krafta bor, han goppar svar till kera. Så fört ju den bondsnarste tror, bland djura blakt och dera. Och frägen hon var vette bor, var goppar kvickte kvea. Så fört ju den bondsnarste tror, som delen ibland sea. Men frägan hon var fägring bor, då gungor uppa sola. Det där i skinje fägre tror, del buska här på jula. Och frägan hon var digda bor, vart gungor kri och flinte. I skinje lästa kvicket tror, på jula del bus inte. När ålderdomen trycker på och hjärnen kärpen visste gå, då vore det gruppe ha en vän, en minne ifrån ungdomen. Så långt som himmel är från jord, så långt var du från denne ord, som du med en gång förut har haft ut i vårens unge dag. Hälsingland har en getabock i sitt landskapsvapen. Den påminner om våra fäders krigiska bedrifter. Men linblomman är Hälsinglands landskapsblomma och den erinrar om folkets fredliga bragder, om arbete och möda på åker och äng, vid spinnrock och vävstol. Ja, överhuvudtaget om den stora betydelse som linodlingen har haft för landskapet. Här odlades lin redan i en avlägsen forntid. Och linväven eller lärften användes länge som betalningsmedel istället för pengar. I Hälsingelagen bestämdes det att skatterna skulle betalas med lärft. Och det är även känt att Gustav Vasa på sin tid inköpte linneväv från Hälsingland för hovets behov. Av en uppgift från början av 1800-talet framställdes i Delsbo årligen 150 000 alnar linneväv från omkring 550 vävstolar. Och 1865 såldes inte mindre än 260 000 alnar linneväv från Delsbo. Om Delsbokvinnorna skrev prosten Landgren att det väva 100 alnar grovväv fast och bastant på 2 dagar. Man blir stum av beundran över de kvinnor som utförde den prestationen sedan de själva berett linet efter alla konstens regler. Skörden och beredningen av linet krävde stor omsorg. Man rev det för hand när det stod gulmoget på åkern och som de här bilderna visar. Oftast var det 2 som rev och en som band högarna med råghalm.
Det lin som han vid rivningen höll i handen kallades en linhälla. Och dessa linhällor skulle läggas korsvis i hög på åkern. När linet var inkört till logen skulle det strykas. Linknopparna ströks av i en linkam eller linströk. Kammen var fastsatt på ett säte med plats för en person på vardera sidan. Strykningen skedde växelvis och man fick slita och dra ordentligt för att knopparna skulle ramla av. När man fått ett par tre hällor fria från linknopp bands det ihop med råghalm till ett så kallat linfitche. Dessa fischor kastades sedan genom logluckan ut på gården för att köras till linsänket. Man räknade 32 fischor på en rök. Linknopparna ströddes ut på golvet och torkades för att sedan tröskas med slaga på logen. Man fick då både utsäde till kommande år och ett prima kraftfoder åt korna. Sedan skulle linet rötas i linsänket som man hade i en damm eller sjö med lugnvatten. Där måste det ligga i 2 till 3 veckor innan det yttre hölje som omger de fina linfibrerna hade blivit tillräckligt uppluckrat. Varje gård hade sitt särskilda linsänkningsställe som ingen annan fick använda. När linet var färdigrötat skulle det torkas på häschor som man helst satte upp så nära linsänket som möjligt. Det finaste linet fick man och man lät det sitta ute på häschorna hela vintern. Sedan skulle linet dängas i hammaren eller stampen så att själva skalet krossades. Nästa reningsprocedur utfördes i skäkten och här ser man 2 kvinnor arbeta i skäktverket i Lumpån. Att sitta i skaken, som man brukade säga, var ett påfrestande arbete. Man måste vara ordentligt klädd för kylan, men mot dammsjukan kunde man inte göra så mycket när man satt i en sky av agnar och damm. Att skäkta lin var också ett farligt arbete då man lätt kunde få fingrarna i svärmen, som det stora skäkthjulet kallas. Under skäktningen fick man en avfallsprodukt som kallas skakungar. Det rensades med en skäckkniv och av det garn som sedan spanns vävde man säckar och madrasser. Skakungarna användes även till diktning, det vill säga tätning av timmerväggar och dylikt. Men det finaste linet skulle sedan klyftas. Linhällorna dras genom klyften som man ser på de här bilderna. Klyften är ett handredskap med en trubbig kniv som slår ner i en träklyka. Slutligen skulle linet häcklas eller kammas innan det var färdigt att spinna. Häcklan liknar mest en ryktborste passat på ett bräde. Linet skulle först kammas i en grövre häckla och sedan i en finare. Avfallet kallas för tov och användes till grövre spånad och vävnad. Men det bästa linet som nu blev kvar är fint och lent som silke. För tiden ganska obetydlig, men i den gamla linodlarbygden vid Dellarna i grannsocknen Forsa har man en linindustri som är den största i sitt slag i Sverige, nämligen Holma Hälsinglands linspinneri. Varje höst och vår bakas det tunnbröd i bakstugorna.
Ås skola är den äldsta folkskolan i Delsbo. Den öppnades 1844 sedan man för ändamålet flyttat ett envåningshus från prästgården till Ås. Men både Ås skola och skolan i Gäddvik är nu nedlagda, liksom flera av de äldre skolorna i socknen. De här bilderna från Västanängs nya skola, byggd på 1950-talet, markerar ett nytt skede i folkskolans utveckling. Inom skolväsendet var prosten Landgren den store vägröjaren. När han lämnade rektorstjänsten vid Hudiksvalls läroverk och tillträdde befattningen som kyrkoherde i Delsbo, satte han genast igång med skolhusbygget i Ås. Sedan byggde han det ena skolhuset efter det andra. Innan han lämnade Delsbo och blev biskop i Härnösand hade han byggt 12 skolhus i socknen, och av dessa bekostade han 8, till stor del av egna medel. Folkskolestadgan stadfästes 1842 av Karl den 14 Johan. Samtidigt som sockenmännen i Delsbo följande år beslöt att en fast folkskola skulle anordnas, beslöt man även att i fortsättningen avslå alla ansökningar om jäknegång. De pengar som man förut hade gett åt fattiga studerande vid läroverken skulle nu användas till socknens folkskola. I sin kamp för att övervinna motståndet mot det nya och onödiga påfund som många ansåg att folkskolan utgjorde, författade Landgren även en agitationsskrift om allmogen och folkskolan. Dessutom höll han en mängd föredrag runt om i bygderna. Själv gjorde han också ritningarna till skolhusen och utförde många dagsverken på byggnadsplatserna. Den första skolmästare eller skollärare i Delsbo som undervisade i skolhus var P.O. Svedberg i Ås. Det som har sett Wallanders teckning av en skolinteriör från Delsbo kan få en god uppfattning om hur det såg ut i en av Landgrens skolor på 1860-talet. Men det var brist på utbildade lärare och lärarinnor. Landgren skickade iväg flera ungdomar till seminarier och bekostade även ibland deras utbildning. På egen hand upprättade han också ett seminarium i Delsbo. När det 1875 sammanslogs med ett par andra seminarier i länet till ett enda seminarium i Bollnäs hade 167 elever utexaminerats. Ede folkskola är nu centralskola i distriktet, och barn som har lång skolväg får åka med bil eller buss till och från skolan. De här bilderna är från gamla skolan i Ede. Delsbo är en utpräglad jordbruksbygd, och numera har jordbruket i stor utsträckning mekaniserats. Till och med potatisen skördas med maskin. Thank you.
Rådjuren har sina stråk. Hälsmålsklockan klingar över dellen, och i aftondager Hälsingfjällen blånar runt omkring den fagra sjö. Gula frysa björkarna i dungen, fjärran lyser vit bland vissna djungen mellan granarna oktobersnö. Hälsmålsklockan klingar över dellen, veckans släp i lugna lördagskvällen ringes ut av hennes stilla bud. Läggorna i smedjan redan tystnat, och hur spanande än örat lyssnat, dallrar över våg blott malmens ljud. De versraderna av Edvard Fredin får inleda det sista avsnittet av denna berättelse om Delsbo. Till den berättelsen har det gamla gett många bidrag. Det har hållit traditionen levande. Tack vare deras kärlek till den egna bygden har denna kunnat bevara något av sin egen art, sin särskilda kultur. Även skolan har en betydelsefull uppgift när det gäller att hålla det kulturarvet levande. Den som har en hembygd kan aldrig bli riktigt utan rot och fäste i tillvaron. Och ju mer man vet om den egna bygden, desto starkare blir också hembygdskänslan. De unga som är på frammarsch ska bära traditionen vidare.